jag vill ju faktiskt inte ner i den där avgrunden. Jag vill ju inte det. Jag vill göra någonting annat av mitt liv och mig själv. Och då gick jag tillbaka. Hej och välkomna till podcasten Dagens Människa. Jag heter Malin Aronsson. Och jag heter Daniel Wistrand. Och våra nya sponsor heter PMU. Jajamensan, Pingstmissionens utvecklingssamarbete, för att krångla till det lite grann. Men PMU och Pingstmissionens missionärer, de ligger mig varmt om hjärtat. Det är liksom, ja, men det är det jag har vuxit upp med, på så här missionsmöte söndag kväll klockan 18. Jag satt på de bruna bänkarna och hinkade i mig mammas tablettaskar, men var också inte alls bara uttråkad som man kan vara som barn när man sitter i lite för många gudstjänster. Men just missionsmötena, det var liksom, det fanns ett inslag av liksom äventyr där, och att de här människorna, missionärerna som alltid var på väg ut, de var hjältar. Och det är rätt häftigt att PMU har skickat ut missionärer i 100 år nu. De firar alltså 100-årsjubileum i år, och man kan ju fråga sig om det, varför ska man just ge till kyrkor när det handlar om bistånd och utvecklingsarbete? Och det är ju för att många andra organisationer, om det blir riktigt farligt på en plats, så kanske de drar sig tillbaka, medan en kyrka, de står ju fast på de här orterna liksom, där det är riktigt allvarligt, även när de andra organisationerna har gått därifrån. Hur gör man om man vill vara med och stötta PMU, Daniel? Ja, men ett första steg kan ju vara att gå in på PMUs hemsida, pmu.se. Där kan man kolla runt vad det finns för olika projekt just nu som man vill stötta. Man kanske vill bli en sån här månadsgivare, ge en liten summa varje månad för att satsa in i något av de här projekten. Yes, tack för det PMU. Nu över till Dagens Människa, eller hur? Verkligen. Dagens Människa heter Isabella Lundgren. Hon är jazzsångerska. Hon har sommarpratat, ett bejublat sommarprat, ganska allvarligt tidigare somras. Och det blir ett ganska allvarligt prat som vi har med henne också. Ja, men nu sitter vi här med Isabella och käkar slavfri choklad, sa du. Alltså jag... Vegansk också. Vegansk och slavfri. Men slavfri har jag aldrig hört talas om faktiskt. Berätta. Ja, det är ju helt enkelt för att de chokladkakorna som man brukar köpa, typ Marabou eller Lind eller vad det nu kan vara, de använder ju sig av kakaobönor som kommer från regioner där man använder sig av slavar, alltså slavarbete, för att ta fram kakaobönorna. Men den här chokladen är då framställd på ett lite mer humanitärt sätt än så. Och därför kallar de den för en slavfri choklad. Det här liksom medvetenheten, så har den alltid funnits hos dig kring rättvisa och de frågorna? Nej. Alltså på ett eller annat sätt så tror jag att den finns hos alla människor ganska naturligt. Det är någonting som är inbyggt i oss. Sen så kan man ju välja och... Eller kanske inte välja, jo det är ett val, och det är samtidigt kanske något man förstår och inser allt eftersom tiden går. Man blir medveten om hur mycket av det man konsumerar eller det man gör som i flera led bakåt påverkar någon annan. Så att på ett eller annat sätt har det väl alltid funnits där, men jag har liksom kanske valt att titta mer på det eller förvalta det mer, den delen av mig själv, de senaste åren. Hur mycket tid och energi tar det av dig att leva faktiskt som du lär? Att leva som liksom din moral kräver? Förstår du? För jag tänker att det är kanske skillnad mellan dig och mig. Nej. Moralen. Tror du det? Nej, men jag vill också äta bara slavfri choklad. Men jag gör inte det. Nej. Men, ja, alltså, hur gör du liksom? Ja, men... Alltså jag lever ju inte helt som jag lär heller. Det är ju absolut omöjligt. Men jag försöker liksom beta av del för del. För jag skulle tycka om att en dag känna att ja, men nu går allt ihop här. Allt det jag tänker och säger och känner och det jag gör i praktiken, det går ihop. Det finns ingen diskrepans däremellan. Men där är jag inte än. Vilka delar har du kvar? Vad är den största diskrepansen? Ja, alltså först och främst så kanske det har nog mycket med materialism att göra. Jag pratar ofta om att jag tycker att vi
konsumerar så mycket och vi köper saker i onödan för att fylla hål. Och jag älskar att köpa saker. Jag sitter ju på Zalando hela tiden och beställer hem en massa onödiga skitsaker som jag inte behöver. Men jag tycker att det känns bra. Och om jag ska gå in på ICA och handla så står jag där framför tidningshyllan och jag vill så himla gärna köpa Veckorevyn fast jag inte egentligen vill läsa något av det som står i Veckorevyn. Och ibland så, det är klart jag kan få köpa Veckorevyn, det behöver väl inte hela världen. Och jag kan få köpa något på Zalando, men för mig blir alla de där sakerna är djupt moraliska beslut som jag får sitta med ganska länge och jag måste hitta rationaliseringar och förklaringar till varför jag ska göra dem. Men ja, så materialismen, där finns det massa diskrepanser i att jag pratar om att jag gärna vill, att jag inte vill bry mig så mycket om hur andra uppfattar mig. Jag bryr mig jättemycket om hur andra uppfattar mig hela tiden, fast jag gärna helst skulle vilja vara mer autonom och trygg i mig själv. Det är jag inte heller. Men ja, jag skulle kunna göra en lång lista. Jag vill inte ljuga någonsin. Jag ljuger fortfarande ganska mycket om saker, även fast jag inte, ja, det är, vet, saker som sitter kvar bara, som är svåra att komma till bukt med. Men jag vet ju att de är där. Så det är bara en fråga om att ta sig tiden och försöka rätta till det så gott man kan. Mm. Inom liksom kristna tronsätt så brukar man ju tala om det här som det här teologiska begreppet helgelse. Mm. Ser du det så också, att det, liksom, att det här knyts samman med din liksom, relation till Gud? Märkligt nog så det rent, den rent moraliska aspekten av vad jag gör har jag egentligen aldrig kopplat ihop så mycket med Gud av någon anledning. Men jag kan ju absolut säga att sen jag liksom engagerade mig i kyrkan och började läsa teologi så blev jag absolut mer medveten om vad jag gör och hur jag gör. Eftersom det är någonting man pratar om på ett helt annat sätt där. Men jag kan egentligen inte säga att de sakerna jag gör rent moraliskt, att jag tänker på Gud och att det ska drabba min relation till Gud eller hur Gud uppfattar vad jag gör eller inte. Så det är inte inför Gud som du liksom känner den här otillräckligheten? Nej. När du köper Veckorevyn? Nej, precis. För jag tror inte Gud bryr sig om det. Nej. Eller så gör Gud det, jag vet inte. Men det känns inte så. Nej. Men du, ska försöka reda ut det här nu. Du läser teologi fortfarande? Ja, eller jag läste teologi i 2-3 år och sen tog jag en paus. Men nu ska jag läsa en kurs igen till hösten. Vad är målet med dina teologistudier? Ja, det där målet. Vi har nämligen diskuterat det, jag och Daniel, sinsemellan. Mm. Så jag tänkte det kanske är bättre att vi frågar dig. Ska hon bli präst? Eller? Det står ju det på vissa ställen. Jag har lite olika bud när man kollar. För när jag började läsa teologi så gjorde jag det för att jag ville bli präst. Och sen, och jag kan väl uppriktigt sagt säga att det var ett ganska impulsivt beslut. Det hade nog liksom funnits i min begreppsvärd att det kanske skulle vara ett yrke jag tyckte om och att jag kände att jag skulle kunna göra något meningsfullt och prata om allvarliga, verkliga saker som berör människors liv och göra någonting som känns viktigt inom kyrkan. Och sen allt eftersom åren gick så, och jag drabbades av det här tvivlet då, eftersom jag inte hade levt med en formulerad tro så länge, så kom det här stora tvivlet och då blev det svårt för mig och tänka att jag verkligen skulle kunna, att jag verkligen skulle kunna göra det, ta på mig den där prästkragen och gå ner på knäna och viga mitt liv åt att tjäna Gud när jag inte kände att jag kunde säga vem Gud var. Och jag tänker att jag, alltså alla teologer och präster och pastorer som jag älskar och beundrar är ju människor som har levt nära sitt tvivel, men de har ändå någonstans haft något som de upplever att de kan säga om Gud. Men jag kände inte att jag hade det. Och då kände jag mig som en hycklare. Mm. När jag stod där och sa saker som jag inte kunde. Högre bekännelse än vad man kände, ja, själv. Ja, precis. Och då kändes det förmätet av mig att tycka att jag skulle göra det där. Och sen är det också, det finns en massa saker som jag tycker att en kyrkans kvinna eller kyrkans man bör vara. Jag är till exempel väldigt slarvig och jag glömmer bort saker och jag vill inte vara en sån präst som, oj då, nu var det högmässa, oj, hade jag själavårdssamtal.
Så jag vill men alltså kära någon, du har ganska höga krav på dig själv. Jag har extremt alltså, jag höga krav på mig själv. Jag tänker ändå att du ändå äter slavfri choklad. Det är jag inte säker på att alla präster gör. Nej, det kanske men inte. Förstår, alltså, du måste, men ha, nu då? Det lät som att du kom till en punkt där tvivlarna satte stopp för det. Mm. Nu börjar du läsa teologi igen. Betyder det att du har kommit vidare? Liksom? Nej. Att, nej? Nej, jag har inte kommit vidare. Men alltså jag känner ju i mitt hjärta så är jag övertygad om att det finns en gud. Jag känner det i mitt hjärta på något sätt. Men mitt intellekt hänger inte med där. Jag kan inte få ihop det. Det finns för många luckor för mig. Det finns för många saker jag inte har ord för. Och jag har ännu inte lyckats få ihop det där på något sätt. Och det är det jag kämpar med, att få ihop det. Hur ska jag kunna... Ja, hur ska jag få ihop det? Jag måste göra det på något sätt innan. Så det, och det är väl någon slags... ja, men det är det där som... vad heter det? Eckhart Tolle skrev det här om att man ser Gud som en mjölkko. Att liksom, man ska få något av Gud hela tiden. Att man vill liksom få existensen bevisad. Jag vill ha något. Ge mig det här, ge mig det här. Eller får jag se att du finns, för då vet jag att du finns. Att man kräver en massa saker av Gud som Gud kanske inte kan ge. Mm. Och jag vet ju det någonstans. Jag kommer inte få det där. Okay. Men jag vill ändå ha det. Jag liksom, jag kan verkligen vara sur på Gud. Mm. Och det, på att han inte ger dig det du skulle behöva, de sista pusselbitarna. Ja, alltså. Och på att Gud inte ger andra människor i världen de där pusselbitarna som behöver dem. Mm. Och det gör mig irriterad. Är det liksom en stor del av dina luckor? Alltså världens elände och ondska? Liksom, ja, teodicéproblemet är verkligen en stor diskrepans för mig också. Det tycker inte jag är något problem. Nej, asch, den där gamla frågan. Nej, jag ska berätta för dig hur... Hur kan man komma vidare med det där? För någonstans så säger du ju själv att du vet att du kommer aldrig få det här. Alltså Gud kommer aldrig servera dig det här självklara svaret. Så någonstans så säger du ändå att du vet att det kommer handla om att man bestämmer sig eller inte, eller? Ja. Och någonstans så har jag ju bestämt mig. Alltså känslomässigt har jag ju bestämt mig. Men jag har ändå inte bestämt mig så pass tillräckligt att jag kan säga vad det är. Just det. Jag tror kanske att jag blivit lite rädd för definitioner också senaste åren, för att de är så begränsande, de där definitionerna. Och samtidigt som att det är ju som med allting liksom, för sig själv så behöver man ju definiera saker och ting, och det vill jag verkligen med hela mitt hjärta, och allt jag är vill jag det, men det tar stopp vid definitionen. När den kommer in i bilden, då stannar det av för mig just nu. Du pratade en del, jag hörde ditt sommarprat och en del intervjuer, att du pratade liksom det här med Guds tystnad i den här mörka världen på något sätt som vi lever i liksom. Men är det liksom det enda du ser liksom, eller någon slags förväntan på Gud måste man väl kunna ha, att man ska kunna ja, men erfara honom ändå på något sätt liksom. Såklart. Och även om jag har ju inte haft någon direkt eller konkret eller liksom synlig Guds upplevelse, men under den tiden då livet var som allra mest prövande för mig, så upplevde jag ju verkligen att jag var buren. Alltså det är ju en Guds erfarenhet. Så som jag ser det nu i efterhand. Att det var ju också den känslan och den idén om att Gud var där och Gud bar mig och hade gjort det genom hela mitt liv. Det var ju den som också gav mig kraft och hopp och gjorde att jag kände mig älskad och att det inte var kört, och att jag kunde liksom få en ny chans och prova att göra saker på nytt och på ett annat sätt. Och det vet jag ju, det ser man ju inom alltså NA och AA och medberoende och alla de här kretsarna där människor liksom, de har ingenting kvar alls av det världsliga. Och det är den idén om att, ja men här finns det en kraft som du inte kan se och som du kanske inte kan prata med direkt, men den kraften är där och den kallar vi Gud, och den bär dig
igenom ditt liv. Och det är det som förändrar de människorna också. Så den här idén om Gud kan ju verkligen förändra människors liv till det positiva. Det ser man ju överallt, hela tiden. Så det är klart att det finns någonting mer än tystnaden. I sitt sommarprat så berättar Isabella bland annat om tomheten som hon kände som ung och hur hon var en grubblande person. Men hur hon lite senare i livet så åkte hon till New York och mycket föll på plats när hon liksom började utbilda sig till musiker. Hon levde det New York-liv som hon ville, spelade massa på olika klubbar och mycket blev precis som man hade drömt om. Energin var en annan i New York. Staden var full av människor som brann, brann och brann, liksom Jack Kerouac skrev i boken On the Road. Här varken suckades, gäspades eller ursäktades det. Här var man det man ville vara. Men sen var det någonting som hände. Det var som att hon tappade kontrollen över sitt drickande och som att de här känslorna av tomhet kom ikapp. Ja, alltså tomheten kan ju på något, den kan, på ett sätt så är den ganska svår att förklara eftersom den har ju mest att göra med en känsla. Alltså den här, och det är ju en existentiell ångest att känna sig alienerad, att inte förstå världen och vad den är och vad man gör här och vad man ska göra av den värld man är i och vad man ska göra av sig själv i den här världen och vad saker och ting har för mening och varför saker händer. Och det är ganska liksom grundläggande filosofiska frågor som jag tror alla människor ställer sig. Så det är en känsla som har funnits sedan du var liten och som egentligen du tampas med fortfarande, men under några år tog den överhanden, kan man säga så? Ja, precis. Och sen är det ju inte bara den existentiella tomheten som gör att jag levde ett destruktivt liv till exempel, utan det hade att göra med hur väl jag kände mig själv, hur mycket jag hade lyssnat på mig själv, hur uppriktig jag hade varit och vilka relationer jag hade valt att leva med och i. Och alltså det är ju en massa andra saker också som gjorde att det blev som det blev, inte bara den där tomheten som fanns. Och nu när jag är äldre så kan jag ju liksom, jag kan ju rikta de här tendenserna på mer positiva sätt nu än vad jag kunde då. Då var det bara en känsla jag drabbades av och förlamades av och tänkte det här är sant och då måste det, och då blev det, jag kunde inte göra något. Nu kan jag liksom titta på det som händer. Nu känner jag så här, varför känner jag så? Okej, jag känner det på grund av det här. Vad kan jag göra åt det? Kan jag göra det här eller det här eller det här till exempel? Och då blir det lite lättare att leva med det också. Och då kan man rikta det helt enkelt åt ett annat håll. Mm. Vad var det som blev vändpunkten liksom i den här destruktiva spiralen? Vad var det liksom för situation? Eller vad var det som gjorde att du lyckades liksom, vända på det, så att säga? Jag tror att det är lite så med människor överlag. Alltså om man tittar på, inte bara på mitt eget liv utan på hur världen ser ut och har fungerat, så är det alltid liksom precis vid avgrunden som vi förändrar någonting. Som nu, vi vet att världen och miljöproblemen och allt det där, det är liksom på väg att gå överstyr nu. Men vi gör ändå ingenting, utan vi kommer göra någonting liksom precis i sista minuten. Då kommer vi förändra någonting. Och så tror jag att det är med de flesta sakerna, att det är först när man står vid den där avgrunden och liksom ser, okej, vänta nu, ett steg till och då är det ner. Eller så får jag vända om och där ser jag att det finns en annan väg jag kan gå och då går jag den vägen. Vad var avgrunden för dig? Avgrunden var ju att... Hur såg du ut där precis innan det vände? Jag hade ju helt enkelt gått in i ett väldigt tungt och svårt missbruk och jag hade på väldigt många sätt schabblat bort mycket av det som var mitt liv. Så de sakerna som vart jag skulle bo och vem jag var tillsammans med och vad jag gjorde och allt det där, det var inget som fungerade i mitt liv längre. Jag hade liksom ingenting kvar.
av det som var ett liv. Och jag hade ingen självrespekt, ingen självkärlek, ingen förhoppning kring vad som skulle komma i framtiden och vad jag skulle göra och vad jag ville. Det fanns liksom ingenting kvar i mig. Jag var bara ett tomt, urholkat kärl. Ja. Så det var avgrunden. Mm. Så det, och då blev det mycket tydligare att okej, ja, men nu finns det inte så många. Jag kan inte rättfärdiga det här beteendet längre. Utan om jag gör det mer, då får jag hoppa ner här. Mm. Och då fick jag ju ställa mig frågan på riktigt, vill jag hoppa ner här? För jag hade ju liksom alltid gjort saker som tryckte mig själv, knuffade mig själv närmare den där avgrunden. Och sen när jag plötsligt stod där, då insåg jag, fast jag vill ju faktiskt inte ner i den där avgrunden. Jag vill ju inte det. Jag vill göra någonting annat av mitt liv och mig själv. Och då gick jag tillbaka. Och det var då det vände, helt enkelt. Sen vände det ju inte på en kvart eller en minut eller en timme, utan det tog ju många år. Och det tar fortfarande tid och år. Vad var det som gjorde att ditt liv ser så annorlunda ut ändå nu? Det jag kan anta är väl att jag ändå bestämde mig för, eller att jag såg att det fanns så pass mycket skönhet i världen, och ändå att jag hade någon slags tro på att det fanns ett värde i mig som person, att jag kunde gå tillbaka. För det är ju... Alltså väljer man att hoppa ner då har man ju inte någon tro kvar på alls att det kommer lösa sig eller att det kan bli på ett annat sätt. Och det har väl kanske att göra med vad man har fått med sig också. Jag hade ju fått med mig saker hemifrån eller i mitt liv som gjorde att jag kände att nej, men det går. Det här med ditt sökande efter Gud och så där, började det då eller var det liksom en senare process? Det började nog då väldigt mycket tydligare än vad det hade gjort innan. För det var som det jag sa tidigare, att om det liksom inte finns någonting i världen som känns. Det finns ingenting i världen som har relevans eller känns viktigt eller som man vill kämpa för, så får Gud en annan plats. De flesta, när någon de älskar är sjuka eller någonting händer som verkligen vänder upp och ner på livet, då ber ju väldigt många. Mm. För då är det som att den där dörren som annars är stängd, den öppnas lite på glänt, och så tänker man, men kanske finns det någonting, kanske är det något som kan hjälpa mig nu när inte världen kan hjälpa mig längre. Och så tror jag att det var för mig då. Och när jag väl gav mig in i den där världen och liksom välkomnade den tron och den relationen, så var det ju jättemycket som hände med mig. Vad hände? Jag har ju en stund som jag minns väldigt tydligt, och det var när jag var i Allhelgonakyrkan som ligger på Söder för första gången. Och då hade jag precis flyttat till Stockholm och det var sommar och det var en söndag kväll. Men då under syndabekännelsen så sa prästen då, som heter Hanna, som är en god vän till mig, som är en fantastisk präst också dessutom. Då sa hon alltså att Gud, du känner oss bättre än vi själva gör, och oavsett vad vi har gjort eller inte så har du alltid varit där, och du är villkorslös kärlek, det var det hon sa. Och du älskar oss oavsett vad vi har gjort. Och den liksom, för mig var det var så revolutionerande att höra att det spelar ingen roll.
Det spelar ingen roll vad du har gjort tidigare. Det viktiga är vad du... Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll överhuvudtaget, för Gud älskar dig i alla fall. Och den känslan av att det där liksom prestationslösa, att det räcker med att jag bara finns till i den här världen och jag kommer alltid vara älskad och buren oavsett vad. Det var helt... Alltså jag bara minns att jag grät i liksom flera timmar efteråt, för att jag var helt... Ja, men jag var så tagen av det enkla, som hon sa. Verkligen förstå det, villkorslösa kärleken. Jag tror inte jag gör det ändå, så här måndag till fredag. Jag tror, kan det vara så att det är tillfällen som det plötsligt går upp för en? Och sen så får man finna sig i att man susar iväg från det. Alltså, förstår du vad jag menar? Känner du att du lever i den här känslan nu? Kommer du ihåg det? Blev det liksom... Ja, jag kommer ihåg den. Det gör jag. Men jag tror inte att jag lever i den heller måndag till fredag. Ja, men förstår du vad jag menar? Ja, verkligen. Kan man fånga det här? Ja, nej. Jag vet inte om man kan fånga det. Nej. Men man får ju i alla fall leva av den känslan eller erfarenheten man har av den kärleken. För det är ju på något sätt... Alltså, att man måste ju ställa krav på människor. Alltså, mellanmänskliga relationer kan ju inte vara villkorslösa. Det ska de ju inte vara heller, för då blir de ju destruktiva. Men jag tror som den där... Alla relationer måste ändå börja med det på något sätt. Liksom gudsrelationen måste göra. Men till exempel människor som har levt otroligt trasiga liv och gjort jättehemska saker. De människorna kommer ju aldrig förändras eller bli hjälpta av att de blir utpekade som något under resten av sina liv. Du är en brottsling, eller du är en narkoman, eller du har lämnat det här, eller du har gjort det. Utan någonstans så, för att man ska kunna ge någonting av sig själv, så måste man ha någonting att ge. Och då måste man först få något av någon annan. Och man måste, det måste börja med den där kärleken innan man kan kräva någonting. Jag tror verkligen att det är så. Och det var på grund av att jag kände den där kärleken som jag sen kunde kräva saker av mig själv, och som jag kände att min gudsrelation också kunde kräva saker av mig själv. Och vänta, säg det, att din gudsrelation kunde kräva saker av dig själv? För det kom ju sen. Och det känner jag inte så mycket nu. Din frågade ju det om det moraliska har med Gud att göra. Det känner jag inte idag. Men sen kände jag ju då, för så blir det ju om man börjar gräva i liksom just den kristna traditionen, så förstår man ju efter ett tag att just det, en sån här typ av människa är föredömligt att vara, till exempel. Om man tittar på hur Jesus var och vad Jesus gjorde. Och då blev ju det en inspiration och en förebild. Jag vill också ge. Jag vill också vara generös. Jag vill också välkomna människor och möta dem med respekt och med värdighet. Och vara en moralisk person i mitt liv. Det vill jag ju. För det såg jag ju att Jesus var på många sätt. Så det blev ju en inspiration också, att försöka bli en bättre människa. Och det är ju också någonting som jag tänker att den kristna tron vill uppmana till. Sen kan det uppmanas på ganska dumma sätt ibland, och på fel sätt, tycker jag. Som blir krav, kanske. Ja, precis. Och man måste ju välja. Om man tvingas till någonting så har man inte valt. Och då har man inte gjort någonting heller. Utan man måste välja och vilja göra det. Och då behöver man förebilder och inspirationer. Och Jesus är ju en förebild och en inspiration i allt det han gjorde och sa och var, som vi vet. Det som står i Nya Testamentet. Men man kan liksom inte tvinga någon till att göra de sakerna, utan det måste vara någonting man vill av sitt hjärta för att det ska funka och bli verkligt och viktigt i ens liv och i andras liv. Vi pratade lite grann innan om det här med om man kan räkna med att man ska få någonting av Gud och sådär. Jag kan tänka när jag hör dig berätta liksom att det är på något sätt det här som man får liksom, eller som man kan få uppleva liksom, den här villkorslösa kärleken. Är hon inte nöjd? Himla tjat om att få och få. Så egentligen är frågan, hur kan du inte vara nöjd? Nej, men inte riktigt, men ändå liksom så här, ligger något i det kanske. Att, det var kul. Men är det inte det, om man tänker att man ska
Gud är tyst liksom, och vi söker svar och sådär liksom. Men får vi något mer än det här? Ja. Alltså det... Jag är så glad att det inte är jag som ska svara på den frågan. Får vi något mer än det här? Men till exempel det här med bön. För mig är det är en sån här fråga som jag aldrig kommer till bukt med. Sören Kierkegaard till exempel, han sa ju att man ber inte för att förändra Gud, utan man ber för att förändra sig själv. Jag håller med, det är en svår fråga. Ja, det är en svår fråga. Miljarder människor ber om saker. Och så är det några som upplever att de har fått det de har bett om, men lika många som upplever att de inte har fått det de har bett om. Vad betyder det då? För mig blir det inte bara en fråga om... Alltså, då kan inte det bara vara att Gud har valt att lyssna på vissa av de här personerna, men han skiter i de andra. Om Gud gör så, varför är Gud så selektiv? Varför väljer inte Gud att svara på alla böner då? Så jag tänker att antingen så... Och då kommer det till det här med allsmäktigheten. Liksom. Antingen så är Gud... inte allsmäktig. Gud kanske bara är god. Gud är inte allsmäktig, men Gud är god. Men kan inte svara på våra böner. För jag får inte ihop det att Gud är allsmäktig och god och därmed väljer att inte svara på bönerna. Om det nu är så att Gud inte svarar på bönerna av en anledning som vi människor inte kan förstå. Men jag kan inte komma på vad det skulle vara för anledning. Men det är sådana frågor som sätts igång i mig då. Hur mycket frågor får man egentligen ha? Hur mycket sådana obesvarade frågor får man egentligen ha och ändå bli präst, tycker du? För det är det du funderar på och sen så lägger du på hyllan och sen tänker du, eller? Ja, precis. Men det är det... Jag tycker nog att man får ha hur många obesvarade frågor som helst och ändå vara präst. Så länge man har en tro. Men för mig handlar det väl snarare om att jag vill känna att jag har uppbackning för det jag säger. Och att jag vill att det ska kännas trovärdigt det jag säger. Och att jag vill för min egen del att det ska kännas trovärdigt. Och nu finns det för många luckor för mig för att jag ska känna att jag kan ta mig an den rollen. Att vara någon slags andlig ledare och som ska guida människor i deras tro. Men varför funderar du ens på att bli präst? Du är ju ganska framgångsrik som jazzsångerska. Ja, alltså först och främst... Det som jag tycker så mycket om i kyrkan är först och främst att man inte... Det låter så konstigt, men man säljer ingenting. Liksom det går inte runt och man ska inte gå runt och försöka sälja in något som folk behöver betala för. Eller folk behöver göra på det ena eller andra sättet för att få komma in eller vara med. Utan det ska verkligen vara en stor, öppen, välkomnande plats för alla människor som söker allvar, förändring, perspektiv... och relation i sina liv. Och det finns så mycket som... Det är ganska okliniskt också, det gillar jag. Att det är liksom mycket filosoferande och tänkande och ransakande. Och jag, alltså personligen, så det som jag nästan älskar allra mest med nu idag, som jag älskar med den kristna högmassan, det är ju syndabekännelsen. För det är verkligen... Och det vet jag att det är många som tycker, som kanske inte har varit i kyrkan, som tycker att det är väldigt jobbigt. Ja, men att man ska gå upp på morgonen och höra att man är fattig, syndig människa. Och det är väl inget kul liksom. Och jag är dålig och du kan inte det och du klarar inte det. Och fast det är ju inte det handlar om. Utan det handlar ju om att här får jag nu en chans att verkligen titta på mig själv. Vad gör jag med mitt liv? Varför gör jag som jag gör? Vad har jag gjort som inte går ihop med mina värderingar? Vad har jag gjort som inte är rätt mot andra, inte rätt mot mig själv och kanske inte rätt i relation till min tro på Gud också? Och sen så får man lämna över det. Och jag vet inte så många platser där man får chansen och man uppmanas till att rannsaka sig själv på det sättet. Mm. Hur har du det med Gud idag? Den är lite larvig, eller hur? Nej. Men den är också bra. Jag tycker den är fin. Mm. Jag tror Hanna, den här prästen som jag berättade om förut, hon var min mentor tidigare. Så jag gick och pratade med henne och min själavårdare. Och då så sa jag att jag vet inte hur jag ska komma vidare med min gudsrelation. Och jag kan inte be längre. Och jag är bara sur och jag är arg och jag kommer inte till bukt med någonting. Och då sa hon att om du skulle leva i en relation som inte funkade bra, men det är en person som du älskar, som du bryr dig om och en relation du värnar,
då slutar du ju inte bara att försöka, utan då försöker du i alla fall. Så hon sa, fortsätt att be, fortsätt att läs, gå till kyrkan, försök upprätthålla, bevara riten så kommer riten bevara dig, så sa hon till mig. Så där är jag nu. Så vad har du för riter idag? Ja, jag tackar för maten, jag ber på kvällarna och jag försöker läsa teologisk litteratur som jag tycker är spännande. Jag går till kyrkan när jag kan och när jag hinner. Så jag försöker värna relationen fastän jag inte vet vad relationen är. Där är jag nu. Ja, men vi har en sista fråga som vi ställer till, som vi också ställer till alla. Och det är, har du någon favorit sång eller psalm om Gud som vi kan sjunga tillsammans? Åh, vad fint. Ja, Gud, det har jag verkligen. Blott i det öppna. Ja, absolut. Den knäcker vi. Den knäcker vi. Ja, bra. Kanske lite texthjälp bara. Ja. 2, 3, 4. Blott i det öppna har du en möjlighet. Låser du om dig, kvävs och förtvivlar du. Ut i det fria ska du med Herren gå. Kraften förkomnas mitt i din sorg. Det var fint sjunget av oss. I alla fall var det ett skönt snack med Isabella. Jag hade kunnat sitta kvar och prata i flera timmar till. Verkligen. Tack för det här avsnittet. Vi hörs om 2 veckor igen. Yes, det gör vi.